Björn Ulvaeus starka reaktion på TV4s behandling av Körberg, ingen rör honom. Björn Ulvaeus skräder inte orden när det handlar om Tommy Körberg. Björn Ulvaeus är en av våra allra största. Statusen och respekten som han åtnjuter inom branschen kan få tävla med. Det var därför Tommy Körberg blev så omskakad när han fick höra vad Björn sagt om honom. Björn Ulvaeus markering under hyllningen av Tommy Körberg. Tommy gästade nämligen Malou-möter för att diskutera dåtid, nutid och framtid. Då plockade Malou von Sivers fram sitt trumfkort. Björn dök inte upp i studion, men han hade skickat en hälsning i förväg som Malou läste upp. Han uppskattade uppenbarligen TV4s behandling av Tommy, att han lyftes fram som den legendar han är och förblir. Han är en oomtvistad grandoldman bland manliga sångare i Sverige. Mästaren, det finns ingen som rör honom. Det vet alla. Stålet i rösten, som är det mäktiga körbergska soundet, har inte funnits bland svenska sångare sedan Jussi Björling. Det har varit och kommer att vara, hoppas jag, att sätta ord i hans mun för att sedan få höra dem sjungas, buna, säger Björn. Tommy Körberg, man ska vårda orden. Tommy var märkbart rörd efteråt. Han återgäldade Björns ord med eget beröm. Björn är en mästare på att skriva. Jag är väldigt noga med orden. Fåglar sjunger för strupens skull, människor ska inte göra det, brukar jag säga. Man ska vårda orden man sjunger. Vilka som är viktiga, lägga an på dem, rytmiskt sett, säger Tommy. För Tommy handlar det om att göra mer än att bara träffa rätt toner. Jag tänker på vad man vill berätta. Astrid Lindgrens Fattig bonddräng är ett typexempel på vad man kan göra, säger Tommy.